Bandet rullar, Panda speaking. På väg till Koppom. Tack för senast. Senast var vi i Edane, denna lilla metropol strax utanför Arvika. Ett filmklipp som var mycket omtyckt. I alla fall i mina mått mätt. Det är det klippet som har fått mest tittare på kortast tid. Över 1000 kik på första dygnet. Och det är bra tycker jag. På sikt kanske vi har 1000 kik på en timme. För jag ställer frågan på mina olika kanaler. Facebook, Instagram, YouTube, Snapchat. Vart vill ni att jag åker? Koppom är alltså den platsen på jorden dit de flesta av er tycker att jag ska styra Caddyn. Så det gör jag idag. Och jag kan redan nu avslöja att jag kommer ha en hemlig gäst med i det här klippet. En hemlig Koppomsprofil. Så häng med till slutet av filmen. Mitt i filmen slutar, vi får se. Se hela filmen. Och redan nu, gå in längst ner. Tryck dig fram. Gilla klippet. Och prenumerera på min kanal. För det skulle betyda otroligt mycket. Att vi kommer upp i 1000 prenumeranter så fort som möjligt. Så att vi kan börja göra roliga saker på YouTube. Så är det väl den saken. Vi ses i Koppomo! Nu står jag utanför Konsum i Koppom. Och Konsum, det tror jag är en av de viktiga stöttespelare här i bygden. Så att det fortfarande är liv och hopp om liv. Det här gillar jag. De här spiralerna som är här i Koppom. Kallas också för Buttpluggens hemland. Jag har varit sugen på en tatuering så jag svängde in här. Till Tattoo Time. Får vi se om det är öppet då. Man kan ta en drive-in-tattoo, eller hur funkar detta? Call for 026-79-90-451. Ja, de har allt i Koppom. Tror det eller ej, men Västra Värmlands Sparbank har ett kontor här i Koppom. Tummen upp! Ladies and germs, låt mig presentera. La Delal, restaurang, pub, gatukök, pizzeria. Här inne. Här finns det pizza och rusdryck. Det är mycket trafikerad väg här. Men blir den sugen på något gött och äta eller dricka, så det är hit den drar. Som synes. Brandstation i Koppom. Vi har allt i Koppom. Bandet rullar, Panda speaking. Nu står jag utanför fritidsgården i Koppom. Det är Sveriges största fritidsgård per capita. Det betyder alltså, jag tror inte det finns någon större fritidsgård per antal ungdom, barn i en bygd. Ett gammalt, jag tror det är missionshus eller KFUM-hus eller sånt där. Det ser ut som det. Sånt ser jag. Här har de grejer alltså i Koppom. Bandet rullar, Panda speaking. Jag står här nu utanför Mumindalen. En del trodde att det kommer från Somme i Finland eller skulle vara ute på en fin plats utanför Karlstad. Icke. Den är på en fin plats här i Koppom. Här är Mumindalen. Titta. Koppoms rosarium. Det som finns så. För er som gillar växter och då framförallt rosor så är det här ett paradis. Jajamensan, i Koppom, där finns det grejer. Nu befinner jag mig här, utanför Koppoms gård. Jag trodde man inte skulle finnas här, men här luktar det faktiskt bondgård, gött. Och hästen där uppe. Ser vi hästen? Hästen, snäll häst. Och svänger här i Koppom nu, men snart, mycket snart ska jag få experthjälp utav en ja, ni får se
Jag kallar honom för Koppoms store son. Bygdens son ska ni få träffa snart. Jag åker och hämtar honom. Här står jag utanför Svensk Trälackering. Jag tror att det här är den största arbetsplatsen i Koppom. Runt 30 anställda. Spännande. Bandet rullar, Panda Speaking. Här kommer han. Mannen, myten. Koppoms store son. Jag kan inte köra länge för här har vi en truck. Trucken jobbar. Här kommer han. Fy fan. Fy flate. Ding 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 ding. Här glider kingen in. Äntligen. Så ja. Välkommen. Tackar. Så kan du berätta vad som har hänt här. Ja, här har ni den berömda artikeln som var i NVT om en gubbe i leopardkjol som satt och onanerade öppet i en kanot. Men han var ju norsk såklart då. Typiskt. Ja, som det tog så stort om i tidningar så satt han i en kanot här. Här alltså, mitt på? Ja, han satt där och vila. När hände detta? Det kan ha varit en 5 år sedan kanske. Det var typiskt att det kom för sent. Ja. Bara rullar vi dem mot Folkets hus. Du får tala om höger, vänster eller vägen då. Rakt ska vi här. Rakt är ju in i huset där. Ja, men då svänger för vägen då. Ja, ja. Vad detta vore då för något då? Ingen som vet. Det var en gammal, där du har haft fritidsgård för. Ja. Var det där och så. Här är det gamla Philadelphia kyrka då. Mm, vackert. Ja. Där har jag aldrig satt min fot. Nej. Nu kommer jag upp på de vackra Golanhöjderna. Varför heter det så? Jag vet inte, för ska vänta det. För det är ingen aning, heter Golan heter det väl så. Så nu är vi på väg mot Folkets hus? Jo, men nu är det inte Folkets hus längre. Nu är det hyreslägenheter. Jag tog bort den. Ja. Här har det nog varit gamla Folkets hus. Ja. Så här då var det mycket slagsmål att fylla för idag. Alltså? Dit vi gick då när det var fest. Och sen står det då. För en 3 år sedan en sommar. Vet du vem som bodde här då? Samson Biceps bodde här då. Jaså? Ja. Och det är ju han, är de svenska porrfilmerna. Ja. Samson Biceps. Ja. Så han har bott här. Ja. Men det sägs ju också att de spelar in porrfilm i Koppom. Ja, men det ligger i Fallabyn där. Monica Milf bor där. Monica Milf? Ja. Norges kändaste porrskådespel. Fan, missa henne. Men då får vi ta och googla. Vi lägger in en länk på Monica Milf. MonicaMilf.com. Bilen. Du kör rakt om du ska till Beda-huset där hon har bott hela sitt liv. Åh, herregud, häftigt. Beda i Morsarva alltså? Ja. För jag trodde det var ju mot först, ja. Nej. För den filmen Morsarva, där spelar sig in mycket. Handlar inte det med om här omkring? Jo, det är ju det. Det är mestadels skolan som du passerar i när du kommer på Örekoppom. Ja. På Vansvia där är ju mest med inspelat. Beda var en riktig skådespelare då. Ja, det var. Ja, men nu kommer på baksidan gillar vi, va? Ja. Oj, oj, här har vi dunkat många mål. Ja, här har vi. Jag läste på lite. Du har väl gjort en 300 mål i innebandyn? Det räcker väl lite. Nej, jag vet inte. Det kanske går ett år där. Ja, det måste vara. Vänster får vi. Vänster. Men var du målgörare i fotboll då? Det var jag, vet du. Fotboll och innebandy. Ja. Och nu är det golf. Nu är det golf. Men det har du inte spelat så länge. 6 år tror jag blir i år. Och handikapper runt 10. Ja. En bölltalang utan dess lika alltså. Det är det. Det är det. Ska du vänster där? Det här går vägen vänster där. Ja. Så det här huset som kommer här framme här då. Där har Beda. Det är Lelle där? Ja. Lelle Rö. Och nu bor barnbarnet Henrik Högberg där nu då. Ja. Han har rustat upp ett ganska gött efter dem. Ja, för att det är ju jättefint i ordning. Ja, det var det inte när de bodde där. Och en utsikt över landskapet. Ja. Så här då bodde Beda. Beda i Morsarve. En fantastisk kvinna. Ja, detta är en kulturell film. Allt ifrån, vad heter hon? Solveig Ternström. Ja, men Beda, Solveig Ternström också var den här norska pornodrottningen. Vad heter hon? Monica Milf. Monica Milf, Beda, Solveig Ternström. 3 goda kvinnor på ett och samma ställe. Fast i lite olika tidsepoker.
För Jonas Gardell är ju från Koppom, vet du. Ja, där såg jag farans Gardell. Torka tårarna, vad heter det? Torka aldrig tårarna, vad heter han, med handskar. Rynka med vita handskar. Rynka med vita handskar. I det här gula huset på Vansvegar, jag bodde han Gardell då. Där? Ja. Det första lilla? Ja. Det svänger in. Det som står centrum på? Ja, där säger de att han har bott där, de som vet. Så härifrån då... Här bodde Jonas Gardell tills han drog till Stockholm och vart, ja, levde ut sina luster. Det var lite svårare i Koppom, har jag förstått. Ladies and Mjölfs, Koppom har allt. Titt, Gubben i Berge. Här någonstans. Så. Jag är osäker om detta här är Gubben i Berge. Jag tror faktiskt det. Det ser ut som ett öga och näs och mun. Om inte det är Gubben i Berge så är det dövskallen i Berge. Jag har ju berömda pinnar här bort då. De uppan tickande ljudet på övergångsstället. Det är från Koppom där. Alltså? Ja. Men nu, ni hör alltså. Koppom har tickande ljud. Vilgot Ås alltså, det är han, enligt Jocke här så är det Gubben som uppfann det tickande ljudet i övergångsstället. Är det ticket? Ja. Vilgot Ås, han ska ni tacka för det ljudet alltså. Tack eller beklaga, det är valfritt. Tycker du att det är bra ljud? Jag märker det av och ofta, för vi har inga sånt där i Koppom, vet du. Hionbua. Hionbua. Ja, nu väntar vi in så bilarna försvinner. Ladies and germs, Hionbua. Det här är... Vad är det för allt? Det är en bygdegård och museum. På sommaren kan ni komma hit och äta nävgröt och fläsk. Fantastiskt plats. Titta vad fint. Tänkte sommaren kan ni sitta här och äta nävgröt och döpp i fläsk och kosa sig. Sola där uppe. Fantastiskt. Nu ska vi ner och kika på en dressin. Fortsätt för tullkontroll vid norska tullstationen. Ja, det kan en drit i nu i coronatid. Här har en gammal vagn. Och här har vi ett stycke framkomstmedel från förr. Ja, fixa kedja. Det krångliga förr i tiden, det var ju om man ville cykla sin egen väg. För jag fick liksom följespår. Och det slutar ju, slut på allmän väg. Detta har vi satt här då, för att det hör till museet här. Här nere ser vi lite stenar. Detta har vi sånt de placerar ute i skogar så att inte... Ja... I krigsföring så att inte fienden skulle kunna komma passera med sina stridsvagnar. Ja, kulturellt värre. Det var sådant att de inte hade nävgröt och fläsk. Då får vi dra till macken och köpa körv istället. Det är ingen dålig ersättning. Är detta hjärtat? Det är hjärtat, ja. Hjärtat i Koppom, bymacken. Bymacken, ja. DNX. Det är vackert. Säg in och bjuda på körv. Måste jag betala för guidinga? Oj. Vi är glada. Vi är glada sen. Här är vuxenagelse. Max två personer. Ja, men det var det fullsatt nu. Ja. Bandet rullar, Panda speaking. Jag befinner mig på vuxendagelse, heter det här, va? Kallas för det, ja. Kallas för vuxendagelse här på bymacken i Koppom. Fantastisk god kör. Ost och bacon i sån här French hotdogbröd. Det är... Ja, bästa kvällen åt jag idag. Förbannat gött. Ladies and germs, jag står utanför all service i Koppom. Det är de som lagar allt förutom mat. Det är deras slogan. Vi lagar allt förutom mat. Det är parer då. Gubben äger detta, kärringar äger gymme. Båda två har blivit årets järnsking. Årets järnsking, vad är det då? Jo, årets järnskoging. Fina folk alltså. De har gjort det bra. Titt så fint. Fina vet du. Fina? Ja. Tors traktorservice. Tor var förresten med i Morsarve för de som digger Morsarve. Så vi tittar vad de har här.
del av er vet redan nu vart vi befinner oss. Vart är T-centralen? Bandet rullar, Panda speaking. Nu befinner jag mig utanför anrika, vad kan man nog säga här? Silence recording, eller recorder. Ingen aning. Silence kallas det. Grymt många kända artister som går än spelar in. Jocke Fjällström fick för exempel guide hit i Dia Salma när ni var ute och yr omkring i Koppom och undrar vart ligger Silence? Jocke guide dem på moped upp hit. Var det en sån sak? Sen är det Helicopter som spelar in här, Hassan, Trasslindens kvintett. Ja, det är som svenska artister. Om du vet någon som har spelat in här, skriv en kommentar. Silence recording. Har du varit här? Är du artist och har minnen? Skriv en kommentar. Har du inga minnen alls? Läs i kommentarerna. Det här är alltså Nordens största privatägda måleri. Det ligger här i Koppom det, och där jobbar han. Chefen. Mannen, myten, legenden. Tack för idag. Tack för allt. Hej då. Hej. Bandet rullar, Panda speaking. Men här har vi gula huset. En gång i tiden var det patron som bodde där. Gult och flott och fint var det. Det var då det. Nu ser det ut så här. Lite mer ledset och övergivet. Hoppas att någon tar hand om huset. Det är K-märkt så man får inte rivet. Så ta hand om det. Ja, bandet rullar. Jag är i Källarbyn och letar efter Monica Milf. Som då tydligen har flyttat upp hit. Och hon ska vara en av Norges kändaste porrskådespelare. Och det ska vara kul att visa er vart hon bor. Hon kanske inte tycker det skulle vara lika roligt, men någonstans är det i den gamla skola i Källarbyn. Ja, vet inte helt vad det är, hur det uttalas. Huset skulle vara rött och det skulle vara stort och det skulle vara på en gammal skola. Jag hittar det inte. Det är inte bara här i Koppom, så att säga. Monica Milf, här kommer det. Sen i sola, det är vackert. Så det stora svarta som är där uppe på högersidan. Där uppe bor självaste Monica Milf. Det är bara kända människor här i Koppom. Det är dokumentär på hög nivå. Monica Milf. Jag vet inte, jag kanske lämnar en länk i beskrivningen, annars får ni googla själv. Jag tror det blir bäst så. Bandet rullar, Panda speaking. Jag lämnar Monica Milf, Jocke Fjällström, Elvis Presley, Byamacken och Koppom bakom mig. Jag har sett en helt annan del av Koppom än vad jag någonsin kunde tänka mig. Det vore jätteintressant. Och jag kommer att dra tillbaka till Koppom när det blir varmare och det blir när det här ställen som jag har vis idag har slagit upp sin port. Och det hände väl efter midsommar en gång, tänkte jag. Stort tack till Jocke Fjällström som har guidat mig idag. Stort tack till er som tipsade om Koppom. Och hoppas att ni tyckte att det här var intressant och roligt. Och tycker ni det? Lämna gärna en tumme upp. Tycker ni att det var drygt och tråkigt? Lämna en tumme upp eller ner. Det spelar ingen roll. Men det bästa sättet att supporta mig är ju att ni subscribar. Alltså prenumererar på kanalen. Och sen hände det någonting speciellt här igår. Jag har ju den här länken som ni ser under mig här som heter Buy Me a Coffee. Där man kan välja att supporta mig och den här kanalen och allt detta fina jobb som vi gör. Och igår hände det. Plötsligt så fick jag min första donation på 2 euro ramlar in. Perra bjöd mig på en kopp kaffe. Tusen tack Perra. Det är guld. Men det viktigaste är inte penningarna, utan det viktigaste är att vi hjälps åt nu att bygga kanalen. Jag gör filmerna, jag försöker göra detta så bra som möjligt. Ni hjälper mig med att tumma uppåt, subscriba och dela kanalen. Över högt och lågt, känn ingen skam för mig i Koppom. Hasta la vista, må Gud vara med er, för själva jag inte tid.